Hej, jag heter Marianne Mans och jag ska lära ut en polska. Vibergspolskan som är upptecknad i Bromarv i Finland. Låten går i A, första delen i dur och andra delen i moll. Jag har också gjort ett par stämmor till den, men vi börjar med melodi. Jag spelar den nu till först utan drillar och i slutet på videon så tar vi med lite drillar. Men nu börjar vi på tonen E. Till den första stämman och den här är till karaktären lite som en baslinje eller ett riff och vi börjar på tonen A på G-strängen och jag spelar den likadant två gånger igenom hela låten. Andra stämman och den är mer melodisk och följer huvudmelodins rytmik. Vi börjar på tonen sis, A-strängen. Tillbaka till melodin och jag spelar den tre gånger igenom. Andra gången går jag en oktav lägre ner och i tredje gången kommer jag tillbaka i högre oktaven. Och nu kan vi pröva ta med lite drillar.